V75 Årgen lördag 15 juli 2023. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med Tullinge Spel. På ATG.se tullingespel hittar ni mig och mina duktiga kollegor som har spel till alla de stora streckspelen såsom V75. På, jag har även andelsspel på svenskaspel.se och där heter vi också Spel samt att jag har min egna Facebookgrupp. Så är man intresserad av någon av dessa länkar så finns alla tre i beskrivningen på den här Youtube-videon. Äh, årgäng ska väl inte säga så jättemycket, en ganska så ordinär bana. Äh, upploppet äh, mäter Ungefär som Solvallas runt 200-190 någonting och eh, stallbacken är efter mål så att även om upploppet är lite över medel så brukar det kunna vara som så att hästarna orkar hela vägen innan då för de vill springa till stallbacken. Eh, annars så kan jag bara rekommendera ett besök. Imorgon så kan jag inte vara på plats för jag jobbar men annars så brukar jag åka till Jag Har inte varit på alla banor i Sverige men utav de jag varit på så är det den absolut finaste och vackraste så jag rekommenderar ett besök. Lite annorlunda podd den här veckan. Eh, jag har Tre lopp som jag tycker är väldigt öppna i början och sen har jag fyra stycken spikförslag och jag har inte riktigt komponerat kupongen helt och hållet än men eh, jag kan i alla fall säga på en gång nu att de tre första loppen tycker jag är att man ska gardera och sen kommer jag med fyra spikförslag och även bjuder på motbuden. Vi börjar här i avdelning 1, 2640 meter Auto, silverdivisionen, långdistans alltså och bilstart. Och, eh, favorit här har vi nummer två High On Pepper. Jag tycker väl att det skulle kunna vara korrekt. Eh, men det är enbart nio startande hästar här och jag är lite inne på att ha åtta utav nio. Det ska man absolut inte göra, men eh, det finns inga regler utan undantag brukar många säga och jag är väl benägen att hålla med här för att jag tror inte att eh, nummer sex Billy Idol-Jet kan eh, vinna det här loppet. Han har inte vunnit på Eh, väldigt väldigt länge och det här är dessutom ett väldigt tufft lopp. Eh, vi får gå tillbaka till eh, augusti 2022 för att eh, se och då har han som ni ser gjort ganska många starter emellan. Men eh, annars så tror jag faktiskt att alla hästar har en eh, re, i alla fall en teoretisk chans att vinna det här. Eh, favoriten, två Han Pepper är väl rimligt, har ju gått fram som en slottemaskin och gillar lång distans. Jag tror att den sitter utvändigt om fem Santos de Castella och låser loppet där lite grann. Men för jag tror att nummer fem Santos de Castella tar eh, ledningen här. Men eh, Jorma brukar inte vara den som kör en lugn dödens utan jag tror det kommer bli tufft tempo och då har vi bland annat då ett Mr. McCann som eh, kan profitera på det. Fyra Garth Vader, eh, tre S Welten Swarovski satt fast i eh, eh, Solvallas där nu står det helt still. Eh, Harper Anovers lopp eh, och 7 eh, Park View. Det är väl den som är näst sämst in, eller näst sist in på systemet, men jag tycker ändå att det är en häst som är, är i grund och botten inte så pjåkig. Åtta One Kind of Art står hårt inne här, men besitter en jättehög kapacitet. Eh, har gjort ett lopp efter Frankrike äventyret, brukar ju kunna få lite hårdhet, hästarna, och nio Gaylord Am samma där, eh, sitter direkt i andra spår här och eh, borde kunna få en fin resa. så att eh, Grundranken då, om man bara ska ta tre hästar, då säger jag två Hyron Pepper, fem Santos de Castella, nio Gaylord Am, därefter Veltens Svarovski, Goff Veyder, Mr. McCann. Eh, Sju Parkview och åtta One Kind of Art. Jag rankar väl dem ändå så till slut. Men tar som sagt många streck i avdelning ett. Avdelning två, då har vi Voltstart, Diamantstået. och här blir det också många hästar för mig. Jag har valt att betala för nio utav femton startande. Tio utav femton startande, det var en häst jag hade glömt och klicka för. Det här loppet tycker jag är jättesvårt. Det är hästar över eh, två volter och eh, på start så tycker jag att eh, en rolig skräll skulle kunna vara tre Borups Valmo, eh, Fyra Pretty Primadonna med urjan. Han eh, har, har eh, vaknat till nu och haft bra dagar både på V75 förra veckan och eh, V86 i onsdags. Eh, från springspår vill jag betala för 6 the Defair och eh, på bakspår på start har vi solens Skrammel som jag tycker ändå är en lite halvspännande skräll här med Mats i Ljuse. Jätteklar favorit har vi 10 Infinity Sisu. Eh, jag säger väl ingenting om det men jag tycker att procenten är alldeles för hög. Jag tror inte att eh, hon vinner det här loppet varannan gång det körs. Om man kör det här hundra gånger att de vinner det mer än varannan gång. Så därav blir det bred gardering. Rolig skräll på 20 meters tillägg i 11 Himalaya Sisu. Jag sträcker sedan vidare med 12 listas Marion, 13 Global Collection, 14 Lazy Beach och 15 Cash and Carry. Så de två inledande avdelningarna är de som slukar många sträck för mig. Så betala för så många ni har råd med här och lägg krutet. Avdelning 3, då har vi eh, bronsdivisionen 2140 meter volt och eh... Jag tycker att det här loppet nu börjar det bli lite klarare. Jag har valt att betala för fem hästar här. Ett, Beauty Wind, står ju bra inne här eftersom det är fördelston. Hon kommer väl inte kunna gå iväg här, det trodde inte Björn upp heller i björnkollen. Men hon besitter ju ändå ganska så hög kapacitet och möter ju hingstar som har betydligt mindre pengar på sig. Snuskigt bra inne står fyra, Orlando. hon... Står för nästan 50 utav insatserna men spår 4 kan alltid vara lite avigt. Dock så har hon en upp så att eh, det är väl befogad favorit men den här favoriten ska vi försöka fälla. Eh, varför kan vi inte göra det med sex Global Virgin som kan pipa till spets eller sju Ara som eh, har fått eh, Sveriges bästa våldstartskusk här, Erik Adielsson. Eh, Ara är ju en häst som bara går i ledning i princip och eh, skulle kunna lösa det här eh, om man hamnar där. Jag väljer även att betala för nio. Sherlock Viking och sen är det faktiskt så att har man ytterligare pengar här så tycker jag att man kan betala för åtta Sintra och tio Denarius. Eh, men för mig så blir de bara första och andra reserv i nuläget. Men eh, det är inte omöjligt att jag väljer att eh, betala för dem eh, på något av mina tre system som för övrigt kostar 30, 100 eller 500 kronor. Eh, avdelning fyra då har vi för eh, finalförstone kallblod alltså 2140 meter volt och det här är då hästar över tre volter. Nu kommer vi då till de fyra spikförslagen. Eh, det första är nummer 13 Engste med Robert Skoglund som tränar och kör. Jag tycker att eh, det här är en ung dam som har visat på väldigt hög kapacitet, eh, gjort eh, i princip allting rätt i år. Eh, nio starter varav sex stycken på pallen. Eh, hon står väldigt bra inne här som ni ser på pengarna. Hon har 900 000 på kontot och möter eh, och står väldigt bra inne helt enkelt. Eh, Tänkbara motbud. Eh, då skulle jag Framförallt vill jag säga att man kan dubbla systemet i första hand med Eldida nummer fyra. Ida Eriksson låter jättenöjd och Björn Goop lite halvlurig. Skulle kunna vara någonting. Tre Helma tycker jag är faktiskt tredje sträcket här om man vill att betala vidare. Därefter kommer nummer ett Borktindra. Noterbart här är ju att Borgtindra och Eldida mötte senast. Då stod eh, 20 20 meter före eh, och de var i princip före varandra eller eh, väg centimeter strid in i mål eh, så att om de går samma tid och så där den här gången så eh, kommer Eldindra vinna med eh, typ två längder. Eh, vill man ha ytterligare höst här, då skulle det kunna vara sex linjärka som är intressant eh, och vill man betala för ytterligare häst så då är det väl i sådana fall 15 Ranghild VM som jag tycker skulle kunna vara en rolig skräll. Men som sagt, tänkbart spikbud i 13 ängstia. Avdelning 5. Då har vi lång distans 2640 meter Auto och det är då klass två. Lägsta klassen. Spikförslag nummer två, nummer 6, Jobs Post. Första Barfota bak nu, han har aldrig gått så innan. Jag tycker att det här är en jättefin häst, står lite halvtuft inne men det gör dock väldigt många andra också. Det här är ju då chanspiken för mig i den här omgången. Det är väldigt hårt, eller väldigt många som är spelade här. Fyra, fem, sex hästar som är spelade på över 10 procent. Jag tycker att Jobs Post har gjort det jättebra. Bland annat så har den slagit en så bra häst som Make It Charmer som bombade runt allting från spår 12 för inte så länge sedan på V75. Och sammantaget så tror jag att det är den bästa hästen. I alla fall nu i fältet och som sagt jättespännande här med barfota bak. Eh, garderar man så tycker jag att det är de hästarna som är spelade som gör sig eh, gällande och då blir det ganska dyrt. Eh, ett Holger. Jag vill även varna för tre Nickelon. Eh, det är väl skrällen här som jag kan leta fram. Jörgen Westerholms tredje ekipage som han eh, tränar och kör. 4 pepper Peppertime, Always a Pleasure ska med och sen eh, 9 Kingsman. Ytterligare skräll skulle kunna vara 11 The Way I Talk Ås. Så skrällarna, potentiella 11 The Way I Talk Ås och 3 eh, Nyckelon eh, samt de som är betrodda. Men eh, tänkbart spikförslag i 6 Jobs Post. Mm. Avdelning 6. Då har vi kort 1640 meter Auto och det här är då klass 1 försök. Eh, spikförslag nummer 3 tycker jag är nummer åtta, Charlotte Gar. Eh, Gocciadoro, eh, hans stod i det här loppet, som eh, har gjort två lopp i hans regi. Båda har vunnit så obesegrad för Gocciadoro. Eh, procenten 50 är väl kanske lite halvtråkig. Hon möter dessutom hingstar eh, och har det sämsta utgångsläget. Men eh, så som hon har sett ut i eh, de här två starterna i Rom och Milano så tror jag att det kanske inte spelar jättestor roll. Hon vann senast på 11,8 och man brukar kunna säga att man kan dra minst en sekund så att det krävs då alltså. Det skulle motsvara en knapp 11 tid här och det kommer man otroligt långt på i den här klassen. Eh, om man väljer att gardera så tycker jag framförallt att det är fyra Darius Di nummer fyra, som är eh, högintressant. Eh, klart första tänk, eh, tänkbara motbud. Eh, var ju med i eh, Sprintermästaren senast och gjorde absolut inte bort sig. Eh, och eh, därefter tre Dragonfly. Eh, kanske även två Mits Gold är väl de eh, tänkbara eh, motbuden. Men jag tror som sagt att man eh, eller att det ska vara en ganska så bra chans här för åtta Charlotte Gar. Vi avslutar med årens stora Sprinterlopp avdelning 7, 1640 meter Auto. Eh, och eh, här är ju då det sista tänkbara spikförslaget, nummer 7, San Motör. Eh, Han borde kunna vinna det här från utvändigt ledaren och den som är ledaren är ju två Clickbait. Eh, det som dock gör att man eh, kan röra något åt sig lite är att han har varit på Menhammar och hoppat på bock, eh, alltså syftat på avelsarbete. Eh, skulle kunna påverka honom lite grann och han blev, eh, har bara gått ett enda banjo hemma. Eh, sen har ju Håkan Arvidsson åkt eh, till och från eh, Stockholm och kört honom eh, tre dagar i veckan tror jag. Men eh, i alla fall så eh, det är väl det som skulle kunna vara det här tänkbara eh, frågetecknet som gör att han kanske presterar lite sämre och då tror jag att Två clickbait eh, löser det här och Sandmotör behöver vara riktigt bra för att clickbait har varit i toppform och dessutom eh, vunnit på riktigt fina tider här flera gånger, bland annat 9-8 i Kalmar. Eh, 9-7 Gävle var han tvåa där V75, eller eh, inför Elitloppet eh, och det är inte bara bara att plocka ner honom heller så att eh, Björn Goop behöver vara på hugget från start här om det ska bli seger. Så om man inte väljer att spika San nummer 7 tycker jag att det räcker gott och väl att dubbla med två clickbait. Jag tror inte att det blir en sån ryslig, ryslig tempo att båda bränner ut sig själva och att det kommer häst nummer tre här. Utan jag tror man kommer väldigt långt på de två. Tredje hästen in på systemet skulle jag ändå säga är fem Misselhill. hill. Så det var allt för mig och så hörs vi igen inför nästa veckas V7. Stort lycka till med spelet! Tack för att ni tittar och köp gärna en andel och tryck på prenumerera. Ha det så bra! Hej hej!